1352 har vi här också. Vi ser. Nej. Vilken linje tillhör vilken ekvation? Ange de fem paren ekvation linje. Okej, ska vi titta. För mittdel, eller är det S och T som är enklast att se? Ser vi att X där under den, det måste vara negativ. Så den här är negativ. Som har utan lutning, så k-värde är 0. Y är lika med m. Här också, y är lika med m. Så här. Men det är positiv. Så t, jag tar grön. T, det måste vara samma sak som negativ. Och det måste vara e. Bara ta bort den här. Så att ni ser på riktigt. Aha, kan inte ta bort. Okej. Okay. Och då har vi S som är positiv. Och det ska vara gul. Jag har en igen gul. Så där är jag svart då. Så det måste vara A. Och sen har jag bara ett negativ. Då är det P. Det betyder att negativ lutning. Och det måste vara C. Det måste vara C. Jag tar blå. Och den här måste vara C. Där där också. Där där också. Okej. Okay. Och sen har jag en som går igenom origo. En positiv lutning. Och det måste vara D. Och det här måste vara D. Alltså Q är D. Och den som är kvar, det är bara den som finns. Den lutar inte sig och det börjar från 2. Så det måste vara B.